Från det där egyptisk litteratur. Det forna Egypten har världens äldsta litteratur tillsammans med den sumeriska litteraturen. De allra äldsta religiösa texterna från den forntida Egypten är pyramidtexterna. Samtidigt är det viktigt att komma ihåg att det var en liten elit i den forntida Egypten som fick skriva litteratur. Det var inte för gemene man att skriva litteratur vid den här tiden. Skriften bestod av hieroglyfer i det forntida Egypten. Även hieratisk skrift var en del av skriften i det forntida Egypten. Skriften i Egypten kom under den senare delen av den fördynastiska tiden. Det innebär i tid att den kom fram ungefär på 3000-talet före Kristus. Det gamla riket varade mellan åren 2650 till 2150 före Kristus. Från det gamla riket har man hittat texter i form av till exempel gravtexter. Man har även hittat texter i form av såväl epistlar som dikter från det gamla riket i det forntida Egypten. Det mellersta riket varade mellan åren 2040 f.Kr. till 1640 f.Kr. Under den här perioden fick vi flera olika typer av texter från det forntida Egypten, däribland medicinska texter. Under det mellersta riket fick vi också texter såsom vetenskapliga texter och berättande skönlitteratur. När vi går in i det nya riket i det forna Egyptens historia som varade mellan åren 1550 till 1070 före Kristus så blev den mellanegyptiska man använt i det mellersta riket ett klassiskt språk. Man började istället i det nya riket i Egypten använda ett språk som kallas för nyegyptiska. Inom litteraturen höll man fast vid vissa texter, till exempel Sebait, som kan översättas med citat visdomslära, slutcitat, eller citat vishetslitteratur, slutcitat. Långt ifrån alla textgenrer från mellersta riket fortsatte vara populära under nya riket. Vi har en hel del litteratur från det forntida Egypten bevarat fortfarande. Det handlar bland annat om litteratur i form av papyrusrullar och kistor. Även litteratur som trä där man har skrivit text, så kallade skrivbräden och stenmonument, finns bevarade från tiden. Man har hittat papyrusrullar så gamla som 2400-talet före Kristus.